Välkomna Gillis Laga Mat. Julen är nästan passerad, inte riktigt, men vi har passerat den. För att idag ska vi prata lite om förrätt till nyår nämligen. Och jag tänker göra den förrätten som jag själv kommer servera mina gäster på nyårsafton. Och nyårsafton är ju en sån då när man verkligen slår på den stora trumman. Det är fina råvaror såklart. Oftast dyrt och man många gånger krånglar till det, kanske gör det svårare för sig själv än vad det ska vara. Det är ju tråkigt att lägga så mycket energi på middag om man står och är nervös och vet inte vad man... Oftast har man gjort den här rätten kanske, det är kanske första gången man lagar den. Och det är ju inte det man rekommenderar, utan man ska ändå passa på att njuta av den nyårsafton. Så gör en rätt man känner sig bekväm med, så man har tid att vara med gästerna och dricka champagne. Det är ju mitt råd inför nyår. Och jag ska göra en sån rätt. Jag ska göra en alltså sån här favorit. Och det är en carpaccio. Och det här finns ju tusen olika modeller man kan göra med en carpaccio. Utgår från oxfilé såklart, det gör jag också. Men jag tänker sätta lite färg på min och göra lite andra grejer. Vi kommer till det, men det är det vi ska göra. Fredag. Nyår. Champagne. Dyrt som fan, tänker man ofta att det är med champagne. Ja, köper man det på krogen. Det är ju snordyrt. De tar betalt. Men det går att hitta champagne. Och här har jag hittat en champagne under 300 kronor. Och den är från vad de säger alltså ett av de bättre champagneområdena i Frankrike. Och ofta de här områdena så säljer ju de som odlar. Säljer ju sina druvor till de stora champagnissarna. Men det här är en sån här egen. Alltså han har sina egna odlingar och han gör sin egen champagne. Och det är lite roligt tycker jag att de tar från druva till gör sin egen då. Den här är inte så söt nämligen. Och det är ju en smaksak. Så det här är inte någon söt champagne. Men väldigt smakrik. Väldigt frisk. Det är väldigt mycket syra. Jag tycker att det är en trevlig champagne. Här är ju som smaken som baken såklart. En del kanske kan tycka att den går lite åt. Eftersom den inte är så söt då, så blir den ju inte den här Jönssonligan svepa tagen kanske. Men för under 300 kronor. Absolut. Och ni kommer hitta länken i beskrivningen. Fan, jag börjar bli kung på den med länk i beskrivningen. Två glas. Ja, jag är ju två här. Filip! Nej, jag skojade. Nej, var kvar. Det är inte han som ska ha. Det hade blivit jävla liv på er där ute om jag hade serverat glas, grabben. Den kända... Du, vi torkar lite så kommer vi tillbaka. Ja, yes, så där. Det var ju så kan det gå i champagnebranschen. Ja, det är ett stort och ett litet glas. Ni kan gissa vem som får vem. Varsågod till dig, älskling. Skål. Den är jävligt trevlig faktiskt. Ja. Trevligt. Ja, vad bra. Ställer vi undan den så kör vi vidare. Till min carpaccio så behöver jag ha oxfilé. Jag behöver ha lite... En rödbeta och den är rå skalad till 90%. Är här ungefär 200 gram. Det är bara två personer som ska ha den här. Det kommer räcka gott att värma. Skär jättetunt. Och sen så plattar man ut den här sen. Men det är bara till mig och min lilla fru idag. En fin balsamico. Pinjenötter som vi ska rosta lite. Lite blandsallad, det är lite rucola och lite här baby, ja, de här röda vad de heter. Jag är inte så bra, ni vet ni, me and the vegan stuff. Jag är inte så himla bra på det, men det är sallad typ så här. Olivolja, salt, socker, rörsocker, råsocker. Jag tänkte att jag skulle grava det lite tillsammans med lite timjan faktiskt. Och sen får den ligga där och bli liksom grava till sig lite en halvtimme. Och när den har gjort det sen tar vi ut den. Het panna, bara kalorisera den ordentligt hårt, kyl ner den fort som fan, skär upp den tunt, lägger upp den på med lite balsamico, lite sallad, lite rostade pinjenötter, peppar, kapris, and that's it. Och där har vi den absolut parmesan, ska vi ha på såklart, mycket uppe på. Och där har vi den bästa, absolut bästa carpaccion ever, jag lovar. Alltså den är makalös.
Och då har jag ätit ganska många carpaccio i mina 42-åriga, mitt 42-åriga liv. Vi sätter igång. Jag plockar fram, jag börjar direkt med att jag gör ordning köttbiten. Så jag gravar den och lägger in den, lägger undan den. Så får den ligga och vila en halvtimme. Och medan den gör det så kommer jag rosta lite pinjenötter. Jag kommer skära upp mina rödbetor. Jag visar hur det går till. Ta lite socker. Salt, socker. Ta lite peppar på också. Sen klär vi in här lite timjan. Sen tar vi den här fantastiska ninjaplasten. Så får den ligga nu i ungefär en halvtimme. Och det jag gör med den här rödbetan, det är att jag tar den. Sen skär jag den i så här, så tunna bitar. Så här i skivor först. Skär ner med mindre stavar. Så där till två personer. Nu har jag skivat upp rödbetorna. Tar jag ungefär, när jag har strimlat upp rödbetorna så tar jag ungefär en matsked balsamico och sen så tar jag ungefär två olivolja. Peppar. Salt. Fan vad Jamie Oliver lät konstigt. Han är väl grinig. Engelsman. Sen rör vi om det här. Den kommer det här få stå. Och bara typ så här marineras i den här balsamikon. Och den gör ju att det liksom, det drar ju lite mjukare, trevligare, fräschare. Och det här är magiskt att ha på. Sjukt bra. Men den ställer jag in i kylen för att stå där. Mina kötter nu fortfarande ligger och gravar lite och marineras, gör ju rödbetorna. Så då tänkte jag att vi går och rostar våra pinjenötter. För det går ju på ett jävla nafs. Vi går till spisen. Het, torr panna när vi kör i pinjenötterna. Och medan det blir varmad, som ni ser, jag har fyllt på mitt glas. Det är ju värd, det är ju fredag trots allt. Och det är champagne today. Så medan det där nu sätter igång och blir varmt så tar jag mig en liten slurk. Sipp heter det kanske på franska. Åh, Madame Moselle kanske. Prosit! Och när nu pannan blir lite varm då börjar vi röra till dem lite grann så att de inte blir för svarta. De här ska ju bara bli så här nötiga, fina, så här, du vet, inte jävla goda. Det är konstigt att när de är ogjorda så att säga, då smakar de inte speciellt, bara jävla degiga och tråkiga. Sen får man lite rost på dem, de blir som fan, det blir som guldkorn här nere. Måste passa på att säga, fan vad kul med alla frågor som kommer. Och det är bara ösa på ännu mer frågor till min Q&A som jag kommer ha i januari. Så kör bara på med frågorna. Hittills är det skitmånga och det är jättekul. Alla kommer att besvaras. Jag ska försöka få med alla såklart. Kan man ju ta smaken sån här rackare. Varmt så in i... Jävlar. Aj. Mm. Toppfina, ser du? Det behöver inte vara svårare än sådär. Där har vi dem. Och nu tror jag att det är dags för köttet. Nu tar vi upp köttet, skivar upp det. Nej! Ska vi för fan sätta färg på det först. Ordentligt med färg. Vänta så kommer jag tillbaka alldeles strax. Nu är det stekhet. Köttet ligger här och det bara ryker, det osar, det är varmt så in i helvete. Och det ska vara varmt så in i helvete. Ingen olja, ingenting, för nu ska vi sätta färg. Det ska bli bra med färg på den här jäkla lilla underbara köttbiten. Jag plockar bort det här, över, det här gräset. Nu har den är så här lite fuktig, det blir kletigt. Och det är den här gravningen som har satt i spår, det är perfekt. Och så lägger vi den här bebisen. Och ni ser här, nu är det jävligt hett alltså, men den ska bli jättebra färg. Socker kommer karamelliseras. Ser ni? Nu är den jättefin färg. Den fått den karamellisera. Sockret gör ju sitt. Den är fin. In i plast, in i kylen, ner den fort som fan. Så, nu har vi plastat in den igen. In i kylen så vi kyler ner den fort som fan. Det är inte alls avancerat. Nu har vi satt en fin färg på oxfilén. Den är sval och skön. Jag tog ut de här fina rödbetorna som är marinerade. De smakar magiskt. Pinjenötter.
lite sallad med rucolan. Nu undrar jag om jag glömde säga att vi kapriskova såklart, det tillhör ju kapriskova. Och parmesan. Den river vi grovt. Det här räcker för två personer. Ska vi nog försöka skära den här nu så tunt och fint det bara går. Det man kan göra om man tycker att det blir för stort, då drar man med spetsen bara. Så här. Det är ju lite pyssel, men det blir ju fantastiskt gott. Har vi lagt in lite med oxfilé. Och härifrån så går vi på med de otroligt fina marinerade rödbetorna. Och här får man ta också med fingrarna så sprider vi ut de här lite. Det behöver inte vara så överdrivet, för ingenting ska liksom ta över. Det ska ju bara sätta sin trevliga smak. Men med de här är ju helt galet magiska. Så att man får inte vara snål med. Ja, gillar man inte kapris nu, då kan man ju hoppa över det. Men de tillför ändå en liten sälta tycker jag. Så, att... så, tar vi lite grönt. Sen går vi på med de här rostade pinjenötterna. Sen kör vi lite parmesan. Lite balsamico. Peppar. Var fan är Jamie Oliver någonstans? Var är Jamie Oliver? Han dragit en jävel. Han var grinig innan, sen drog han nu. Jag får gå och leta rätt på fanstig. Han får ju sparken den jäveln. Vart är han? Jaha, där. Skärp dig för fan, Jamie. Jag lackar alltså. Inte ställa dig i skalmbron. Där har vi en alldeles, alldeles magisk carpaccio. Ja, men då hugger vi in på den här fantastiska, otroligt lätta, men sjukt goda förrätten. Och den är otroligt, otroligt, otroligt god. Jag var lite för snål med de här rödbetorna. Man skulle haft mer, känner jag. Men det går jag på efter, det spelar ingen roll. Lite mer rödbetor. Men just den här karamelliseringen är ju fantastisk på köttet. Det blir så mycket mer än bara det här, bara en tom köttbit typ. Utan karamelliseringen här, när man med socker, salt och peppar, de får liksom verka dra in och göra saker. Och sen timjan som jag sitter, det blir ju sjukt gott. Och det är en grym carpaccio, absolut den bästa jag har ätit faktiskt själv. Att just den här modellen när man just karamelliserar köttet ordentligt. Så man får det här lite, vad ska man säga, mer smak på det. Det blir mer kött av det. Den är fantastisk. Gör den här som förut på eran nyårsafton, så kommer ni garanterat rocka hela vägen till middagen i alla fall. För sen är det dags för middagen. Och ni gillar ni ser, likea. Prenumerera om ni inte redan är det. Nu kommer julen snart. Så jag vill att ni tar hand om varandra, kram om varandra. Och har ni varit riktigt snälla så kommer även jultomten att hälsa på. Men något som är säkert, om inte jultomten nu skulle komma, för det kan bli så att han har lite fullt upp. Men på onsdag, nästa, nu på onsdag som kommer, så kommer ju jag hälsa på. Och då kommer jag göra efterrätten till nyårsmiddagen. Italienskt, så mycket kan jag säga. Så sitt inte upp och vänta på tomten, sitt och vänta på mig istället, så ses vi på onsdag. Vi hörs. Hej på er!